Hej Lenny, och god morgon. God morgon, god morgon. Ja, men du hejar på Cornelia. Ja, jag tyckte det var en riktigt bra låt. Ja. Riktigt bra. Ja, men hon kan nog gå hela vägen. Ja, det var skönt. Du, Lenny Norman, tänker man stå upp. Ja. Och det är inte så konstigt, för du måste väl kanske vara Sveriges mest erfarna ståuppkomiker. Jag vet inte om jag är mest erfaren, men jag är väl en av dem som har hållit på längst. Mm. Det är jag definitivt. Mm. Och nu är det dags då för Gubbvarning Live 2.0. Ja, en ny variant av samma ålder. Nej, men för du var ju liksom en av de största på 90-talet, och sen hade du ett långt uppehåll, och så gjorde du liksom lite comeback då 2018. Ja, alltså, jag har ju jobbat hela tiden. Det är bara det att det är faktiskt som så, när man inte är i tv så då försvinner man ut lite grann. Mm. Och jag gjorde så väldigt många tv-program då med den här måndagsklubben på slutet av 90-talet. Just. Så att jag ville bara jobba live. Och jag är bäst på att jobba live. Jag är inte särskilt bra i tv, men jag är bra på live. På scen är där du liksom hör hemma. Det är där jag hör hemma. Men du började ju förhållandevis sent. Du liksom ställde inte på scen förrän du var 40. Ja, men jag hade ju stått på scen långt innan. Men inte som komiker? Som komiker. Men det var ju stegvis förflyttande framåt. Dels jobbade jag med Charlie då, farsan, och där hade vi många mellansnack, och där började man ju märka att man kunde prata med folk. Och sen när Ronnie Gardner kom med 74 från staterna då, så fick jag kontakt med amerikansk stand-up, och då kände jag, och Ronnie sa, det där är ju vad du ska göra. Så att det gled sakta dit, så att säga. Så du var redan rolig som musiker i mellansnacken, eller? Ja, jag var nog roligare än vad duktig musiker. Ja, men och sen så, som sagt, så gick du in på den banan. Ja. Men jag tänker, du har ju varit med så himla länge. Alltså, hur har liksom humorn och branschen förändrats under de här åren? Ja, alltså, branschen har ju blivit hur stor som helst. Och nu är det ju folk som jobbar med stand-up som liksom har växt upp med det. Innan 88-89 så fanns det ju inte i Sverige. Mm. Så att den har ju blivit mycket bredare, och i mitt fall, när det gäller humor följer ju ålder, det vet vi alla. Det så när man var 7-8, när jag började med stand-up, det var ju 8-9 år, 7, då skrattade du åt helt andra grejer än det jag pratade om, kan jag säga. Och... ja, jag hoppas att du inte skrattar åt det. Vi ska se ett litet smakprov nu. Det här är från Släng dig i brunnen då, 1991, alltså 31 år sedan. Ja, okay. Då lät det så här. Där nere fanns det en nudiststrand som jag brukar ta en promenad då och då, ett par, tre gånger om dagen. Och jag sa åt hustrun att jag behöver ta en liten promenad för att få inspiration för höstens snack. Men där på stranden, det här är allvar alltså, ni kommer inte tro mig, men det här är sant. Där låg det på mage varje dag en riktig proffssolerska. En tant i ålder obestämbar, eftersom hon låg på mage kunde man inte se någonting. Hon hade stoppat en tändsticksask mellan skinkorna. Det är sant! För att sola sig hela vägen in. Nej, men hur sjuka människor finns det? Vad har hon för bekantskapskrets, tänker jag? Kommer hon så här så säger hon, gud vad brun du är. Är du brun över det? Så lätt, alltså, grejen är att det där har ju blivit sen nästan råttan i pizzan. För att, det där med brun hela vägen in har man gått och sagt, jag visste inte att det var du som upphovsmakade det. Det är jag. Och det här och det är sant. Sant. Det är sant. Ja. Ja. Och med allt sånt där så är det som så. Idag, alltså nu är jag snart 74 år. Det är lite svårt att prata om såna grejer idag. Alltså det blir lite, det är helt okej när det står en 40-årig kille eller en 40-årig tjej och pratar om det här, men blir man äldre så blir det andra ämnen som på något sätt känns naturligt att prata om. Så det är gubbvarning annars. Ja, alltså i det här fallet 2.0. Och i det här fallet nu till hösten då, det jag ska göra till skillnad för förra föreställningen, den var ju byggd på hur kul grejer händer med kroppen, alltså allt som fallerar, och alltså man måste se glädjen i allt. Men du har ju liksom insett att den stora glädjen med att bli äldre, det är ju att man får en större frihet. För jag har liksom mitt i livet, som ni är, måste se till att det funkar med barn, skola, ekonomi. Jag kan skita i det. Mina barn klarar sig själva, min fru och jag kommer klara oss själva, så att jag kommer kunna säga saker som ingen skulle våga säga när man är i, så att säga, productive ålder. Alltså. Du är förbi det nu. Du har lagt ja, men jag dig. Är ju fri.
Inget kan förstöra något för mig. Man brukar prata en sämre gravplats. Att man ska ha liksom, såhär, fuck you money. Alltså att man, ja, man är liksom, ja. Jag är så rik så att det är, precis, och jag är så gammal så jag kan säga vad det är. Det finns, ja, en sån så åldersgrej också i det. Ja, det är verkligen. Och det, men det, alltså folk pratar alltid om så negativt med äldre. Det finns ju så jävla mycket positivt med att bli äldre. Det är ju liksom kanon. Och det är det du kommer lyfta lite här. Ja, det är, och just säga det som jag tror alltså, många i min generation, i och med att vi har varit med om så mycket och så länge, så vi kan ju ställa saker i relation till hur det var förr och så vidare. Och det blir ju en annan insikt och ett annat synsätt på det hela. Mm. För allting vrids ju runt. Mm. Förstås. Du, Lennie, vi vill ju bara fråga lite om Sven Melander, som ju så tragiskt gick bort i mars i år. Han hade en enorm betydelse för min karriär. Berätta, hur då? Ja, för att precis när jag hade börjat våren 89 så var jag på något ställe i Stockholm som heter Västerman, som var dåtidens Norra Brunn. Och det var mitt första jobb för en riktig stand-up-klubb. Jag har varit ute lite innan. Och då råkade, jag visste inte om, Sven Melander var där för Stina med Sven, som var det enda underhållningsprogrammet på den tiden. Ettan och tvåan fanns ju bara. Och han blev förtjust, så att 1 april 1989 i Stina med Sven så var det filmat från Västermans, och det var det tre komiker där som var inbjudna. Det var jag, Ulla Skog och Jonas Gardell, och alla tre satte det fart så här. Det blev det stora breaket där. Ja, alltså över natt, för jag hade skippat ett gig, så nästa dag var jag på Arlanda för att flyga iväg till det här jobbet på Gran Canaria. Och helt plötsligt, det var över 3 miljoner tittare på den tiden på sån där, så att det var liksom hur stort som helst. Ja, hur stort som helst. Så att jag fick nöjet att breaka över en natt i åldern 40. Så det var, och det var väldigt praktiskt. Snyggt. Ja, fina Sven. Ja, mycket att tacka honom. Och det var hans förtjänst att han ville ha mig med. Så Gubbvarning Live 2.0, när drar du igång då? Jag drar igång 5 oktober på Intiman i Stockholm och avslutar 6 november i Skövde. 22 jobb på 31 år. Bra. Härligt. Bra tempo. Ja, det är vad jag kallar turné. Gammeldags turné. Inte där, jag gör en turné i höst. Ett jobb i september, ett jobb i oktober. Okay. Nej, pang. Nu kör vi på riktigt. Kör vi. Ja, roligt att träffa dig, Lennie. Och lycka till nu med turnén då. Ha det bra.